Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Det här är adventskalendern ifrån Berry M. Och för er som inte vet vad Berry M är, så är det ett jättebilligt märke ifrån Storbritannien som från början gjorde nagellack, och det är precis vad som är i den här kalendern. Men de har också jättemycket smink och annat till ansiktet, och det är verkligen, har blivit i år ett av mina favoritbudgetmärken. I Sverige så säljs Berry M bland annat på Lyko. Och jag har testat Berry M under en ganska lång period innan det kom till Sverige. För ni ser i mina gamla Look Fantastic-videor och sånt om ni söker på kanalen. För att det finns ju på Look Fantastic eftersom det är en brittisk hemsida. Men det här är i alla fall en kalender med nagellack. Och just nu så ser mina naglar sjukt ratchet ut. Jag är så ledsen, men jag har jättemycket ångest just nu. Det har varit väldigt mycket i mitt liv senaste tiden. Jag mår bra, tack. Ni behöver inte oroa er, men jag pillar väldigt mycket på dem, men jag älskar att hålla på med naglarna nu när jag inte har några byggda naglar. Jag ska snart försöka göra det igen, men it is what it is. Idag ska vi i alla fall öppna den här kalendern ifrån Berry M. Jag behöver ett verktyg, och som sagt, det här är mest för att jag vill visa er färgerna. Och den här har jag fått från Berry M, eller Hey Agency som sköter Berry M i Sverige, som är distributör. Och det är helt enkelt för att jag brukar inte öppna nagellackskalendrar, för det finns inte så mycket för mig att säga. Men det är, de nagellacken jag har testat ifrån Berry M har varit fantastiska. Men mer än så kan inte jag säga, mer än att visa er färgerna. Så vi kör en kort video idag där jag visar er färgerna i lucka nummer 1 i den här kalendern. Åh, wow. Det står limited edition på den. Jag tror att det är några färger i den här som är exklusiva, och det här kan ju vara det då som står limited edition. Det är en ljusblå med mycket chrome. Det står, ja, jag vet inte. Spelar ingen roll vad den heter, jag vet inte vad det ska stå där. Blue Frosting heter den. Och Berry M är helt vegansk och cruelty free. Och som sagt, de flesta produkterna är jättebilliga, typ under 100 spänn gott och väl. Jag vet inte exakt vad nagellacken går på, men det är inte många kronor. So I like that. Blue Frosting. Woodware. Om det är flera limited edition grejer så väljer jag nog några stycken. Åh, att spara, för att så ofta målar jag inte naglarna. Det här är Crystal Rock Textured Nail Paint i White Moonstone. Det ser ut som en jättefin vit iridescent. Alltså jag älskar ju färg på naglarna. Och allting som glittrar och sparklar, är som en skata liksom. Sparklade så är jag där. Åh, den här ser så fin ut. Den här måste jag nog spara. Jag vet inte riktigt vad det betyder att det står textured, men det är väl helt enkelt att det är mycket glitter i den här. I love it. Lucka nummer 3 då. Som ligger i alla fall i ordning, det gör mig glad. Åh, vad bra. Jag satt och funderade på det här. Det här är Green Origin Base och Top Coat ifrån Berry M. Och det står bara Base Top Coat. Så det här är alltså en multiprodukt som du kan ha både innan och efter. Och varför har man då bas och top coat? Det är ju för att se till att nagellacket helt enkelt håller mycket bättre. Och sen så gör det också att det inte stinar. Om man har till exempel en färg som gärna lämnar en liten naglarna suger åt sig vissa färger liksom, så skyddar det emellan. Så top lack och baslack. Nu ska vi se här. Oj, jag är lite våldsam. Åh, vilken fin. Det här är Breathable Nail Paint i Scarlet. Jag kan inte tillräckligt mycket tyvärr om Berry M's nagellack för att kunna berätta. Men jag tänker att ni som är proffs på nagellack, ni kan kika här nere och berätta. Jag kan bara säga att jag tycker att formulan verkar jättefin. Och jag vet att det är, jag har sett flera stycken som har använt och recenserat nagellacken ifrån Berry M sedan de kom till Sverige. Superfina. Det här är Scarlet, röd alltså. Bra mix hittills tycker jag. Lucka nummer 5. Jättefin kalender också. Jag undrar vad det är i lucka nummer 12. Som är här nere. Här har vi en gul High Vision Neon Nail Paint. Alltså jag älskar ju gult. Det vet ni, jag har orange på mig idag, men jag älskar ju gult, orange, rött. Allt däremellan. Helt fantastiskt färg. Älskar. Super, super rolig mix på de 5 första. Jag undrar vad som är i den här jättestora luckan här nere, men vi kommer dit snart. Nu börjar vi då på halvvägs. Oj, det här är också limited edition. Och den här är så fin. Det här är Strawberry Whip Nail Paint. Jävlar vilken fin färg. Superfin mix, och jag tror inte att den här kalendern är speciellt dyr. Jag har en reklamlänk till den, jag lägger den här nere. Men jag tror inte att den här kalendern är speciellt dyr. Så jag tror definitivt om man gillar nagellack att det här är värt det. Men som sagt, superfin färg, superfina färgval hittills. Lucka nummer 7.
Åh, ja. Gud vad fin. Jelly High Shine Nail Paint i Acai Smoothie. Också jättefin. Gud, jag kan inte behålla alla. Jag måste ju välja några och spara sen. Det kommer bli jättesvårt. De här två speaks to me right now. Men den gula och den blå. Oh, mm. Vi får se. Lucka nummer 8 i alla fall går vi vidare till. Oh, nej! Jag tar tillbaka allting. Den här, det står också att den är limited edition. Alltså, nail paint i färgen super smoothie. Kolla. Den här. Mm-mm. De här ihop. Och den här inblandat. Kolla. Tänk vad fin kombo det här hade varit. Jävlar så fina. Superfina färger hittills. Lucka nummer 9. Där har vi en beige, väldigt mjölkig färg. Den heter Rosé Champagne. Jättefin, den är också limited edition. Jag ska läsa på baksidan sen när jag har spoilat klart för mig vad det är här i. Om det är, om de här, om det står att de här som heter limited edition då, om de är exklusiva för kalendern. Fy fanken vilka fina färger. Det är ju de här tror jag. Nej. 4 limited edition. Gud vad roligt, just det, den blåa också. Min är lite bra men det är jävligt kort hörni. Lucka nummer 10. Åh, oh, Velvet Matte Nail Paint. I den här jättefina blåa. Det här är alltså ett matt. Och det är Silent Cove. Kolla vad fin färg. Skoja, den skojar vi inte bort hörni. Gud, ja. Alltså, jag får väl behålla allihopa då. Jag har inte så mycket nagellack här hemma. Eftersom jag har varit och byggt mina naglar tills nyligen. Men jag kanske får behålla alla och hoppas att mina naglar, att jag kan sluta pilla på dem snart så blir lite längre. Lucka nummer 11, vilket jag tror är det sista naglacket. Oj vad fin. Det här är Jelly igen High Shine Nail Paint i Black Cherry. Jävlar vad snygg. Riktig sexy färg. Det här är en jättefin färg. Holy crap hörni, jag gillade alla färger. Alla 11 färger är magiska. Shit, nu ska vi se vad det är då i den sista stora lucka nummer 12 då. Nu ska vi se här. Där var hålet. Oh, nej, säg inte att det bara är en necessär. Är det grejer här i? Radiate negativity. Nej gud, radiate positivity typ. Det är något här i. Okej, okay. Ja, okej. Okay. Nagelolja, det behöver vi alla. Här i är det någonting, vad kan detta vara? 2 naglar till! Åh, gud! Silver och guld chrome. I love you, boo! De här är så fina. Och sen har vi en liten nagelfil. Alltså, vi har allting för den perfekta pedikyren här. Och ska man lägga de här i. Nail och cuticle oilen är här också. Gud, jag är så himla glad. Jag tror som sagt att den här kalendern är väldigt, väldigt billig. Så att om det är så att ni vill ha en billig naglaxkalender, att antingen köpa och dela upp till flera stycken olika kalendrar eller presenter, julklapp och så är det här ett jättebra alternativ. Jag lämnar reklamlänken här nedanför. Tack så jättemycket, hej Agency och Barry M for giving it to me, gifting it to me, så att jag kunde öppna den här på kanalen. Jätte, jätteroligt verkligen. Alltså, de här färgerna. Alltså, de är så fina. Här har man allting. Och jag älskar att det är en bra mix utav allting. Bas och topplack, olja. I really like it. Jag hoppas att ni också gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen syns vi i min nästa video. Hejdå!